Så många år, ja. Hade du kalas? Vad fick du? Fick du ett garage för ditt kalas? Nu du. Nu kommer jag till dig. Nej! Jag ska hämta bollen bara. Det är Elias hämta bollen. Du får ta den gröna där. Mormor! Den är gröna. Ja, den gröna. Och sen den blåa. Den stora blåa. Nej, det är den lilla. Den stora. Den ska upp här. Så, titta.